kassen. Backskott i mål. Det är inte en back, men han stod där, Lukas Zetterberg, och trycker in 1-0 pucken efter 3:40. Lukas Zetterberg som är son till Patrik Zetterberg som har spelat hockey både i Södertälje och framförallt i Västerås, även Färjestad. Han är sportchef i Vik nu. Ja, okej. Okay. Ja, det visste jag inte om. Jag vill till och med spela med honom en gång i tiden. Ja. Ja, men det är klassiskt spel. Det är bara Silles förflyttning på målvakten och den som skymmer lite grann. Det behöver inte vara så mycket svårare ibland. Så det är bra. Det är bra lirat. Här kommer målet igen. Zetterberg alltså. Något skymd Salin i Södertälje-kassen och 0-1 i Scania-rinken. Powerplay alltså. 40-talet sekunder kvar på 5-3 läget. 3:40 kvar på perioden. Där spelat och där kommer målet också. 1-1 Södertälje kvitterar. Och det är Anton Holm igen. Ja. En speciell målskytten för Södertälje förra säsongen och hittills på försäsongen. Anton Holm i 5-3 spel. 1-1. Ja, det är bra skott. Ja, bra skott och bra balans. Han kommer och är skottberedd hela tiden. Han... Och bra passning också. Ja, absolut. Jag tänkte precis säga innan att det är lite för dåligt passningstempo och för dåliga passningar. Fredrik Weigel. Ja. Fram till Anton Holm. Och då är det dessutom timeout för Västerås. Ja, men de har väl inte startat den här, för inget av lagen egentligen så har det väl inte varit någon jättebra start den här perioden. Chris. Skott i mål, ribba in, direkt på tekning. Här small det till. Tegelman. Henrik Tegel. Det var en riktig pärla. Ja. Jag tror inte målvakten... Ja, det är ett bra skott i och för sig, men jag tror målvakten är skymd också. Jag tror inte han ser den där. Vi tar, han sätter sig bara inte reagera där, Henrik Lundberg, när Henrik Tegel fick pucken direkt på tekning och upp till ribba in. Ja. Ja, han bara sätter sig ner målvakten. Hoppas på att han träffar honom istället. Bra Södertälje, tekningen med tekningen. Här kommer Olofsson, bryter in på kassen. Tas hårt där och sen blir det tjafs där. Ja, nu har han lite problem tycker jag, domare Kristoffer Karlsson som valde att fria den duellen. Och då blir det tjafs efteråt istället. Jag tycker att det är slarvigt av domaren som jag tycker borde ha tagit utvisningen i första läget där. Underhållning tycker vissa. Larvigt tycker jag. Ja. Kvar på perioden. 2 minuters utvisning på Mikael Frycklund. Nytt powerplay-spel för Södertälje. Robin Nilsson släpper för Fredrik Weigel som spelar. Bra spelat och där kommer 3-1 också. Och det är såklart Anton Holm på nytt. Weigel Holm med mål. Det kändes som om man hade tränat in den där lite grann. Ja, den har vi sett förra. Förra säsongen. Ja, det är möjligt. Anton Holm, sitt andra mål för kvällen. Sitt femte på de 2 senaste träningsmatcherna. Med straffavgörandet mot Vita Hästen också. Se på segern där. Nu gör han mål på nytt. Och det behöver inte vara konstigt så här. Nilsson. Nej. Till Weigel. Smyger lite på bortre stolpen där. Till Holm. Och sen upp i taket. Nej, bra Holm också. Det är inte så jättemycket att skjuta på där heller. Alltså. Passningskungen Fredrik Weigel återigen ligger bort. Ja, han tog ju kryssribban här. Ja, de har kommit till. Det var två lägen. I nuläget. Styrningsförsök. Ja, det var först den som så när rullade in. Frycklund där. Ja, var nära. Västerås med kontroll på pucken. Skickar ut den och då ljuder slutsignalen efter 3 spelade perioder. 3-1 seger för Södertälje mot Vik Hockey.
och 31-15 i skott. 8-7 här i den tredje.